Så kom fram lite grann på stolen. Så du kan sitta fritt med ryggen. Placera dina fötter höftbrett isär. Känn att du grundar ner dina fötter. Utifrån det så planterar dina sittben i stolen. Och lyft bröstet. Känn att magen är stark. Skulderbladen sänkta. Och slut dina ögon. Hitta ditt andetag. Du behöver inte känna att du ska andas på ett visst sätt, utan bara notera var du har andetaget. Och prova att ta ett lite djupare andetag. Kanske kan du hitta andetaget bak i ryggen när du gör det. På ryggen här, så öppna dina ögon om du vill, och nästa gång du andas in, låt bröstkorgen sträva framåt, och när du andas ut så skjuter du ut ryggen bakåt, kika in på din mage. Så gör det igen. Andas in, rulla fram över dina sittben, och andas ut, rulla bak och upp på skinken. Fint. Du som kutar och svankar om vartannat i ryggen, eller kattenkon som den här också kallas för. Om du vill, fortsätt. Om du som känner att du börjar skapa lite mer space i kroppen, så du kan börja rulla runt som en cirkel. Dina händer placerar du på ett sätt som känns skönt. Du behöver inte vara på knäna, det kan vara kanske på stolen eller någon annanstans. På axlarna. Vad vet jag. Så känn att den här rotationen eller cirkeln, den kommer ner från dina höfter. Så det är en stor cirkel och sen så rör åt andra hållet. Låt andetaget få komma och gå precis som du vill. Notera att du har andetaget igång så att du håller andan någonstans. Fint, vi gör ett varv till. Bra, så stannar du centrerat igen på din stol. Andas in, lyfter dina armar upp mot taket. Andas ut, låt nu vänster arm gå fram, höger arm gå bak. Bara mjukt sänker ner dina armar, lyfter tillbaka upp igen. Så roterar vi åt andra hållet. Så sänker ner. Får lite koordination här också. Så en arm går fram, den andra går bak och öppnar upp sidan. Känns det okej för nacken? Så kika över din bakre axel. Sänker tillbaka ner och då sänker du armbågarna in mot midjan. Andas in. Lyfter dina armar på nytt upp mot taket. Andas ut, dra armbågarna ner mot midjan så du känner att du får aktivera ryggmusklerna. Lyfter på inandning, dra armbågarna ner mot midjan. Kanske lite bakåt nu också. Bra, en sista gång. Det här kallas för kaktusarmar. Så spets i armbågen ner här. Bra. Andas in. Lyfter dina armar. Andas ut. Bara släpp ner den ena armen och glid ut åt sidan med den andra. Ta ett extra andetag där. Tryck ner dina fötter i mattan. Andas in. Kom tillbaka upp. Och så glider vi över åt andra hållet. Tryck ner fötterna ordentligt. När du tar dig tillbaka till ett centrerat läge. Och kanske den andra handen som inte jobbar upp ovanför huvudet. Den kan du bara låta vila. Antingen med knät eller släpp ner den mot golvet. Bra. En gång till. Fint. Så sträck dina armar framåt och så lutar vi kroppen lite framåt så du lyfter upp ifrån din stol.
kommer upp på tå. Sträcker dina armar upp mot taket. Nu kommer jag ur bild här. Andas ut, kom ner igen. Och lägg ner dina fötter ordentligt i golvet. Skjut vikten bakåt. Hitta tillbaka till stolen. Fint, vi gör en gång till. Så andas in den här gången. Behåll böjda ben. Lyft upp på tå. Sträck dina armar upp mot taket. Är det möjligt? Sänk händerna, armarna. Kom ner med hälarna. Glid med vikten lite bakåt. Och sätt dig kontrollerat ner. En gång till. Så det brinner lite i benen här. Det är meningen. Lyfter upp. Kom upp på tå om du vill. Sänk ner. Glid med vikten bakåt. Kom ner med rumpan. Fint. Andas in. Sträcker ut. Fotsulan framåt. Och ta tag, om du vill, ta tag under låret. Precis som jag gör. Eller kanske sträck dina armar ut åt sidan. Bra. Du så kanske vill ha ännu mer utmaning. Ta tag om foten. Så hela tiden prioritera längd i ryggen så att jag inte kollapsar. Bra. Andas in. Vi lyfter på nytt uppifrån stolen. Kommer på tå. Lägg tillbaka fötterna ner. Och sänker dig ner. Andas in. Lyfter armarna upp mot taket. Låt lillfingersidan leda den här rörelsen på utandning. Sänker ner och låter dina tummar leda riktningen neråt. På inandning lyfter upp. På utandning sänker ner. Nästa gång tar man överkroppen ner. Så andas in. Lyfter upp. Andas ut mjukt. Bara sänk ner över dina ben. Andas in. Lyft upp höger arm upp mot taket för rotation här. Andas ut. Sänker ner. Byter sida på inandning. Lyfter upp. På utandning sänker ner. Rullar upp. Kota för kota. Tillbaka upp till sittande. Andas in. Lyfter armar, bröstet. Blicken. Andas ut. Fäll ner över dina ben. Kändes det lite för djupt förra gången. Så kan du placera en underarm istället på låret. Så andas in. Lyft upp höger arm. Så kom lite högre upp. Känn efter hur det känns. Och nästa gång kan du välja. Ja, det som känns bäst för dig. Rulla tillbaka upp. Och lyfter en gång till på inandning. Lyfter upp på utandning. Fäller ner. Så gå så djupt du vill på inandning. Lyfter. Hitta rotationen. Och andra sidan. Kom tillbaka upp igen. Upp till sittande. Bra. Så bara lyfter armarna upp mot taket. Tag mina armbågen. Byter sida. Bra. En gång till. Fint. Så i det här läget nu, stanna med vänster hand ner mellan skulderbladet. Sträck ut höger. Så gör du en inåtrotation. Så du strävar med handen bak på ryggen. Du behöver inte nå, utan sträva med handen någonstans bak på ryggen. Så när du hittat ditt läge, så vicka lite här, sida, sida. Hittar du bröstryggen? Så släpp. Du kan släppa taget. Om du når fingerspetsarna, våga skapa lite space emellan. Det är inte det som är det intressanta. Det är bröstryggen du vill komma åt. En gång till. Sen bara mjuk, släpper taget, sjunker ner en gång och rullar upp. Och så byter vi sida. Sen nu placerar du istället höger hand mellan skulderbladen och vänster inåt rotation först. Så vrid din hand och så lägger du handen bak på ryggen. Återigen, det är inget viktigt att komma ihop med händerna, utan det viktigaste är att vi hittar bröstryggen i det här läget. Så börja gnugga lite sida till sida. Och kanske hittar du ett ställe att här vill jag stanna lite extra. Då gör du det såklart. Bra. Mjukt släpper taget. Och så bara gunga lite här sida till sida. Så gott det går.
Bra. Placera dina händer på knäna igen. Och lägg ner huvudet åt ena hållet. Dra in hakan så tappar ni blicken ner mot dina höfter. Sen drar du hakan så kommer till mitten. Rakt. Centrerat. Ner över bröstbenet. Andas in. Kommer tillbaka upp igen. Byter sida. Örat mot axeln. Tappa ner hakan. Så känns det lite annorlunda mot tidigare. Och sen drar du mjukt, som om du skulle rita en båge från armhålan ner till halsgropen. Lyfter sen bröstet och låter bara hakan hänga med. Och sen lyfter till slut hakan upp mot taket. Känn att det sträcker i halsen. Så tänk snarare ett lyft i bröstet än att du kollapsar bak i nackhjulet. Få med hela bröstkorgen upp. Fint, kom tillbaka fram. Dra in hakan så du får dubbelhaka. Och sen hitta tillbaka ner mot bröstbenet, ner mot halsgropen. Vill du ta med dig fingertopparna? Svårt att prata här. Fingertopparna. Som bara lite support bak i nacken eller som lite extra tyngd, gör det. Inget drag utan bara lätt, lätt. Inandning, lyft tillbaka upp igen. Vi gör en sista, ett sista lyft. Andas in, lyfter upp dina armar. Andas ut, mjukt, sänker ner. Placera händerna på knäna. Slut dina ögon. Upplev din kropp.